Tjena, tjena hörni. Idag är det måndag. Jag ska testa ett nytt hamburgerställe. Det finns två stycken personer som inte vet vad hamburgare är. Och vet inte vad det bästa är i Stockholm. Och det är två personer. Alex från Big Brother och Harakiri-gubben. Vänta. Oj, ingenting. Som sagt, Alex och Cecilia säger att Babas burgare är bäst i Stockholm. Absolut inte. Harakiri-gubben säger att hans är bästa i Stockholm. Absolut inte. Jag har käkat på Harakiri-gubbens ställe. Och det var nog den dåligaste burgare jag ätit i hela mitt liv. Alltså, det är inte svenskt kött. Då kan det omöjligt vara bäst i Stockholm eller Sverige. I alla fall. Jag har käkat på Harakiri-gubbens ställe en gång. Och jag skulle nog aldrig göra det igen om han nog skulle öppna. För det är 120 spänn eller 130 spänn tror jag det var. Det var några år sedan, men han har ju lagt ner sin verksamhet. Och sen Babas då, jag har ätit på Babas i Högdalen och i Heron City. Och en liten lokal innan dess, där det var helt okej vad jag minns. I Högdalen och har jag ätit flera gånger i Heron City. I Högdalen så smakar det inte lika gott som i Heron City. Det undrar jag hur det är möjligt ens en gång. Jag har käkat på Flippin' Burger. Jag har käkat på Lillis Burger. Jag har käkat på Prime Burger. Jag har käkat på Jets Burger. Jag har käkat på Svenska Hamburgerköket. Vad har jag mer käkat på? Alla de jag rabblade upp nyss är 100 gånger bättre än Babas. Jag kan burgare. Jag har käkat burgare hur länge som helst. Folk som säger annat, de har ju... De vet ju inte vad de pratar om. Jag tror att i Alex fall så är det så att han har käkat bara Babas burger. Och då är det inte så konstigt nog att man ser att Babas burger är det bästa i Stockholm. Jag menar, kom igen snälla. De har goda burgare, men det är inte ens närheten av vad heter det bästa i Stockholm. Jag ska gå in på en Burger Dudes sida. Vänta. Burger Dudes. Ska vi se vem som är topp 10 och sånt där i Stockholm och så vidare. De kan börja det. Om någon så kan de börja det. Topplister ska vi se. Hoppsan! Flipping Burger i Stockholm, en tia i hela världen. Eller ja, jag antar att i hela världen. Så att, hur är Babas Burger bättre, Alex? Kan du berätta det för mig? Snälla. Babas Burger är inte ens... Babas Burger är tia i Stockholm. Alex säger att Babas Burger är bäst i Stockholm. Jets Burger är bättre, Burger Mansion är bättre, Bastard Burger är bättre. Ja, just det. Jag har ju käkat på Bandit Bun också och Bastard Burgers. De har mycket bättre hamburgare än bättre Babas. Jets Burger helt okej. Så att den här Alex, vet jag inte vad, han kan ju ingenting om hamburgare. Den saken är ganska klar.